20 et nolnia, vi ser en rättvinklig triangel där och Pythagoras sats ger ekvationen x upphöjt till 2 plus 125 upphöjt till 2 är lika med 360 upphöjt till 2. Och beräkna x och avrunda svaret till heltal ska det vara. Ska vi kolla? Och det ska vara minus 125 där direkt då upphöjt till 2, så 125 upphöjt till 2. Så får vi bara x upphöjt till 2 där. Den här är 0 nu. Så har vi 360 upphöjt till 2 minus 125 upphöjt till 2. Har ni bra miniräknare så det är lika bra att ta ruten ur till båda. Men vi ska inte göra det därför att några av er kanske inte är så bra miniräknare. Så jag räknar 360 upphöjt till 2 då. Så får vi 360 upphöjt till 2. 1000, så jag, nej, 129 600. Och sen vi har också 125 upphöjt till 2. 15000 minus 15000 625. Och då har vi x upphöjt till 2. Har jag 129 600 minus 156 000. 15625. Så får vi 113 975. Sen tar vi ruten ur till båda som vi har sagt förut. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med ruten ur hans, och det ska vara 300 ungefär 337,6. Och det är ungefär. Nej. Förlåt. Det ska vara utan nu. Utan kvadrat där nu då. Så har vi. X är ungefär 338. Längden heter. Om vi pratar om längden. Men x är 338. 38.